plugget och plugget online. Den här gången är det geometri som gäller. Jag tänkte kika lite grann på hur man räknar ut area och omkrets på en cirkel. Och då är det så fiffigt att det finns färdiga formler att använda om man ska räkna ut area och omkrets. Och de lär man nog lära sig. De ser ut så här att omkretsen, alltså hur långt det är runt omkring cirkeln, va? Det måste man använda en formel som ser ut så här. Man har den här konstiga krumeluren pi gånger cirkelns diameter. Alltså pi gånger hur långt det är tvärs över cirkeln. Så där. Måttet tvärs över om man går igenom mittpunkten. För att räkna ut arean så använder man också det här pi. Och man måste multiplicera med radien i kvadrat. Och radien i kvadrat, det är radien gånger radien. Som ni ser här på figuren så är radien halva diametern. Va? Två stycken radier, det blir en diameter då, såklart. Mm. Och då är det som så också att pi, det har ett värde som man kan räkna med som alltid ligger på 3,14. Och det kommer sig av så här. Om jag nu skulle mäta, om jag tänker att jag hade ett snöre och lägger som en cirkel så här, så jag vet hur långt snöret är, då vet jag hur lång omkretsen är, eller hur? Om jag nu skulle veta det, och så mäter jag hur långt det är tvärs över och delar den här omkretsen med diametern, då får jag alltid samma värde, det här pi:t, va? Oavsett hur stor eller liten cirkeln är. Okej, då ska jag alltså använda det här för att räkna ut då omkrets och area på en cirkel. Om vi då liksom leker med tanken att diametern är 40 cm. Diametern 40 cm och så ska vi räkna ut omkrets och area. Då kommer det se ut så här, va? Att det blir 3,14 gånger diametern som är 40. Och slår man då 3,14 gånger 40 så kommer man att få 125,6. Och då frågar man, vad då för någonting? Jo, det är omkrets, det är en sträcka, va? Det är runt omkring här. Alltså 125,6 centimeter blir det här, va? Så. Det är alltså omkretsen, hur långt det är runt den här cirkeln. Arean, då ska vi räkna ut själva ytan på cirkeln, va? Och då skulle vi också ha pi gånger r upphöjt till 2. Pi, det är 3,14 igen. R upphöjt till 2, det var ju samma sak som radien. Det här är alltså radien gånger radien, va? Eller hur? Och radien måste ju vara hälften av diametern, då. Diametern var 40, då måste ju radien vara 20. Så det blir alltså 20 gånger 20, då. Slår man det på miniräknaren så blir det 1256. Och då kan man fråga, vad då för någonting? Jo, det är en yta och det handlar om en kvadratenhet, va? Och i det här fallet så mäter vi centimeter. Då blir det så många kvadratcentimeter sådär, va. Då får vi tag på själva ytan som är 1256 kvadratcentimeter. Och det är små såna här kvadratcentimeter, va. 1256 sådana går att täcka ytan där med. Och omkretsen var 125,6 centimeter. Så. Lätt som en blätt. Okay.